Vad kan man göra inne på Dome? Häng med in så ska vi visa er. Väl inne på Dome så får du tillgång till alla våra arenor samlade under ett tak. Ni kan klättra på vår 9 meter höga klättervägg. Du kan träna parkour. Utmana någon i vår Ninja Warrior-bana. Och se vem som kommer först. Hoppa ner i foam pitten. Eller i airbaggen. Utmana varandra på multitrampsen. Eller hoppa på våra supertramps. Du kan köra vår nyöppnade pump track. Det är allt från betongbowl till klassiska street features. Självklart får du tillgång till alla våra fantastiska coacher som hjälper dig att utvecklas. Allt det här och mycket mer. Välkomna till Dome.